Jag drömmer om att jag ska vara en fröken. Min dröm är att bli sångerska. Jag drömmer om att bli fotbollsspelare. Bli doktor. Jag vill bli en ingenjör. Jag skulle helst vilja bli fastighetsmäklare. Ingenjörstekniker. Börja skejta. Amerikansk fotboll. Jag vill bli stylist. Kanske förskoleklassfröken eller något sånt. Alla barn är olika och unika. Men om du frågar vad de vill göra i framtiden så kommer du att märka samma sak. Alla barn vill lyckas med skolan. Alla barn vill utvecklas och göra det mesta och bästa av sina möjligheter. Alla har resurser, talanger, energi, ambitioner och drömmar. Alldeles naturligt, alldeles från början. Det som behövs av oss omkring är att vi ser varje barns unika förutsättningar. Det som behövs är att vi skapar möjligheter för alla barn att lyckas i skolan. Det är detta som är idén med IDAs verksamhet. Vi tillför en större mångfald av kompetenser. Vi jobbar med samverkan. Vi jobbar med barnen och för barnen, tillsammans med skolans personal och föräldrarna, mot ett gemensamt mål. Att ge varje barn bättre förutsättningar att förverkliga sina drömmar. Det som är styrkan med IDA är helhetssynen. Att allt och alla kring barnet spelar roll. Vi fokuserar på tre områden. Det första är språk och kommunikation. Vi stärker pedagogernas arbete med barnen genom vårt interkulturella förhållningssätt, där grunden är språk, elevinflytande och förståelse för olika kulturer. Vi arbetar också för att skapa ett tryggt och positivt klimat i skolan, och vi stärker kontakten mellan hemmet och skolan. Det ger den stabilitet som behövs för att barnen ska må bra. Vi inspirerar till ett lustfyllt lärande genom idrott, dans, drama, musik och bild. Det ger motivation och glädje i klassrummet. Dessutom arbetar vi utanför klassrummet för att bygga upp barnens relationer och bygga upp deras självkänsla. I allt detta har alla kring barnet en viktig roll. Tillsammans bygger vi vidare på barnens drömmar om en bra framtid. Tillsammans skapar vi förutsättningar för barnen att göra den drömmen till verklighet. Alla har en dröm.